om någon liten minut, men gå först till Menti med i.com och fyll i den här koden och svara på vad som är en hållbar stadsdel. Och när Jakob har svarat så tror jag att alla har hunnit svara. Ja, man kan fylla i tre ord till och med. Vad ska du skriva, Jakob? Det ser man sen i Menti. Just det, spännande. Vi tar två minuter till och fyller i Menti så vi får lite svar på vårt Menti Cloud innan vi kör igång. Men välkomna hit så länge. Och har ni några frågor och funderingar eller något som inte fungerar så skriv det i chatten. Så har vi Stina på plats som ska försöka hjälpa er om det är ljud eller bild eller något som inte fungerar för er. Gick det bra, Jakob? Ja. Bra. Det tror jag alla fyllt i. Ska vi köra? Vi kör. Då, välkomna till dagens webbinarium om en hållbar stadsdel och vad det är. Vi är jätteglada att det var många som ville vara med. Så det känns roligt. Kul, hoppas ni hör och ser bra. Vi är lite några på distans och några på plats på grund av corona och på grund av att vi bor på olika orter i Sverige och jobbar på olika kontor. Men vi hoppas att vi ska få upp tekniken. Vi har några tekniska punkter att förhålla oss till. Ni som lyssnar, ni behöver stänga av er mikrofon och er kamera under presentationen. Annars blir det störande ljud och det tar också bandbredd. Vi kommer att spela in filmen och vi kommer att lägga ut den på sociala medier efteråt. Så vi hoppas det är okej för er. Om ni av någon anledning inte vill att ert namn ska råka synas så kan man gå in i Teams och ändra sitt namn till något annat hemligt namn eller bara kryss eller något. Och ställ gärna alla frågor ni kommer på. Skriv in dem i chatten under tiden så svarar vi på slutet. Men skriv in dem så fort ni kommer på dem så ni inte glömmer bort dem. Då kör vi. De som ska presentera idag, det är Louise Holmstedt. Hon jobbar i Stockholm. Hon har forskat inom stadsutveckling och uppföljning av hållbara stadsdelar. Och hon jobbar nu även med att tillämpa kunskapen i byggprojekt. Vi har Matilda Silva som har arbetat med stadsdelscertifiering både på beställarsidan och som konsult nu i byggprojekt. Vi har Jakob Pontusson, det är han som sitter här bredvid mig. Hej. Hej. Så han är mångårig expert inom energisystem i tidiga skeden. Det blir spännande att höra sen. Sen har vi Jenny Berglén. Hon är också på länk. Hon är riskexpert inom miljö, säkerhet och hälsa. Vi har Linda Weckling. Hon driver innovationssatsningar på Bengt Dahlgren med fokus på tidiga skeden. Och hon väntar utanför dörren för att vi inte ska vara för många i samma rum. Men hon kommer komma in. Och jag, Maria, ska vara er moderator. Så då vill jag lämna över till Matilda och Louise som ska berätta lite mer om vad stadsdelscertifieringar är och hur de kan bidra till hållbara stadsdelar. Så. Tack Maria och god morgon alla som är med oss. Det är jättekul att vi fick ett sånt stort deltagande. Jag som är Louise, jag jobbar på vårt Stockholmskontor just med hållbar stadsutveckling. Och innan vi kliver in på dagens väldigt viktiga ämne så skulle jag vilja ta några minuter och bara sätta lite kontext kring varför vi pratar om det här överhuvudtaget. Idag så vet vi att vi står liksom i ett vägskäl och det är väldigt bråttom att ställa om till ett sätt att leva som går i linje med planetens begränsningar. Det här kommer ju såklart innebära både stora insatser och omställningar i de flesta branscher. Tittar vi globalt så står våra städer, rent geografiskt så är våra städer ungefär 3% av jordens yta. Men 70% av alla jordens utsläpp kommer från städer. Och det kanske inte är så konstigt. Idag hittar vi jordens befolkning i städer. Över halva av jordens befolkning lever idag i en stad. Och om 30 år förespår FN att det här siffran kommer att vara ungefär 70%. Så att den lätta förklaringen är att utsläpp kommer från människor som bor i städer. Men den lite mer komplexa förklaringen är också att människor i städer tenderar till att ha en högre levnadsstandard än folk som bor på landsbygd som då ger ökad energiförbrukning, ökad konsumtion och också då genererar mer utsläpp och avfall. Så att det blir ganska tydligt att om vi ska liksom nå våra hållbarhetsutmaningar som vi verkligen står över så måste städerna vara en del av lösningen. Vi kan gå framåt med det. Så men vad är då en stad? Om vi funderar lite liksom
generellt på vad som är signifikant, så kan nog alla hålla med om att en stad är väl en geografisk yta med en högre densitet av både människor och byggda strukturer och som är sammankopplade med någon form av infrastruktur. Och det är ju en ganska, det är en korrekt bild, men den är ju väldigt, väldigt förenklad. För att en stad ska fungera och vara både trygg och bekväm för stadens invånare, så behövs en mängd andra funktioner. Tack. Och det är som sagt, det är tillgång till rent vatten, det är tillgång till ett avfallssystem, vi behöver värma eller kyla våra bostäder och lokaler. Vi kommer sannolikt att behöva transportera oss på något smart sätt och ha ytor för rekreation och avslappning. Hur man löser de här olika funktionerna kan ju se lite olika ut. Men ofta så har man mer eller mindre genomtänkta system som liksom ser till att få staden att fungera. Och det är också de här systemen som är en dellösning i hur stadens totala påverkan kommer att se ut. Är det bra och effektiva och genomtänkta system, så kan miljöpåverkan minska. Och är det mindre genomtänkta system, så kommer den öka. Man kan också se när man ser på den här bilden att det finns ju då ganska stor potential att faktiskt göra staden mer effektiv. Däremot så är det ju, vi kan hoppa fram med det. Jag funderar på om vi skulle bryta in där och visa WordCloud och se hur det blev. Ja, men det kan vi göra, det är ju spännande. Ja, jag hittar det här lite geschwint. Ja. Här! Våra lyssnare oss om att, precis, gröna ytor, mångfald, cirkulär, bra kommunikationer, jag tycker det är... Känns det faktiskt ungefär det du pratar om, Louise? Men eller hur? Känns som vi är rätt ute här. Så skönt att vi känner överens. Ja, men precis. Och det är också precis mångfald och resiliens och sådana där för cirkulär ekonomi. Mm. Det är på frammarsch här ordentligt. Mm. Precis. Absolut. Spännande, tack för ditt bidrag. Ja, verkligen. Vi tillbaka till Louise igen. Mina barn också. Ja. Där. Men då, om man vill åstadkomma en riktigt effektiv stad och utveckla en riktigt effektiv stad, så kan det kännas lite övermäktigt att försöka transformera en hel stad på en gång eller bygga en hel stad på en gång. Och det är lite här skalan stadsdelar kommer in. Det är liksom väldigt många frågor som du behöver hantera i både en stad och en stadsdel. Men tittar man på den lite liksom då mer begränsade skalan stadsdel, så kan man reducera komplexiteten lite grann. Vi kommer fram till att vi har ganska länge byggt bra och hållbara enskilda strukturer. Men man missar ju då liksom allting däremellan om man inte vidgar vin lite grann. Så här är stadsdelen en bra mått egentligen, som är hanterbart. Man får med helhetssynen, men man förlorar lite av komplexiteten. Det är också en positiv trend runt om i världen att man har börjat fundera lite mer på skalan stadsdel och nu bygger och utvecklar stadsdelar med ett helhetsperspektiv. Så att man bygger nya stadsdelar där man från början tänker igenom hur den här ska fungera, vilket också gör att stadsdelsskalan blir mer och mer aktuell. Precis. I och med att stadsdelar har blivit en allt mer aktuell fråga och fått mer och mer uppmärksamhet både i Sverige och globalt, så har också olika aktörer tagit fram certifieringssystem för stadsdelar. Och det är det här vi kommer att prata ganska mycket om idag. Det finns ett gäng olika aktörer, men vi kan säga att de fyra ledande idag är CityLab, som är ett svenskt certifieringssystem för hållbara stadsdelar. Det är BREEAM Communities, som kommer från Storbritannien, och det är LEED Neighborhood Development, som är ett amerikanskt system. Och sen har vi också WELL Community Standard, som är på väg ut nu på marknaden. Det är fortfarande under pilotfasen, men det kommer bli spännande att se var det landar. CityLab, som är då det svenska certifieringssystemet, är utvecklat av
SGBC och en mängd andra aktörer. Det började egentligen för väldigt länge sedan, eller inte så länge sedan, men 10 år sedan med en förstudie. Där just där frågan var ganska ny. Man ville hitta ett sätt att hur kan vi liksom hantera hållbarhet i stadsdelar på den här lite mer intermediära skalan som den stadsdelen innebär. Så man startade projektet Hållbarhetsaktivering stadsdelar 2010. 2013 så gick SGBC in och tog över det här och då kom man också fram till att man kanske inte behöver uppfinna hjulet själv. Vi betatestar helt enkelt via en community som redan fanns på marknaden. Men det gick så där. Det var lite krångligt, det var inte riktigt anpassat till svenska byggprocessen och det funkade inte helt bra. Så istället så utvecklade man CityLab. Och fram till då idag så har det hänt ganska mycket. Man har betatestat en första version, man har utvecklat 2 olika guider och idag CityLab guide och manual. I stort sett så är CityLab en verktygslåda med guiden och manualen som ryggrad. Guiden använder man för planering och genomförande skede och manualen för den färdiga stadsdelen. Men CityLab är inte bara liksom enskilda certifieringar utan det är också ett nätverk och en utbildningsplattform kan man väl säga för kunskapsåterföring och erfarenhetsåterföring och att man tillsammans kan driva frågan hållbar stadsdel. Och om man då ser på CityLab och hur det här, om man skiktar själva CityLab-certifieringen och de 2 olika certifieringsdelarna, så kan man dela upp det i olika faser. Om man ser på den första fasen som är översiktsplaneringen, den är ju väldigt tidig. Det är ju liksom innan detaljplan eller under detaljplanarbetet. Så den måste ju vara med för att vara strategisk och ligga till grund för liksom beslut. Och här är det bland annat att man tittar på nulägesanalyser. Vi behöver göra bedömningar, till exempel miljöbedömningar. Men här behöver man tänka lite ett steg till. Att det är faktiskt hållbarhetsbedömningar vi behöver se. Det är inte enbart miljö. För det är ju en väldigt viktig roll som översiktsplaneringen har. Man gör en nulägesanalys, man ser över hur funktionerna är, man tittar om det står i konflikt med varandra. Vi tar och ser över till exempel hur det är med de sociala aspekterna, de ekonomiska aspekterna, tillgång till kommunikationer eller om det inte finns kommunikationer i ett väldigt tidigt och övergripande del. Man använder väldigt mycket kartor liksom för att symbolisera de här delarna. Om man sen går till stadsutvecklingsskedet, då har vi ett område som man vill utveckla. Vi har intressenter som vi tittar på detta och jobbar med det här. Och det kan vara flera intressenter, det behöver inte bara vara en aktör. Och de här intressenterna tillsammans, man tar fram då ett hållbarhetsprogram som man har. Det här är ambitionen, det här vill vi uppnå med den här stadsdelen, det här området. Och man tar även fram handlingsplan för detta. Och de här 2 delarna, så man kan certifiera hållbarhetsprogrammet och man kan certifiera handlingsplanen här. Och det som också är viktigt är att man är överens om det man kommer fram i de här delarna. Sen har vi delprojekt, för att om man har ett område så kanske det är som så att det finns någon eller några intressenter som vill titta just på en liten del av ett område. Och det är också möjligt med CityLab att man kan titta på det och man utvecklar det på ungefär samma sätt. Att man ser över vad det finns för potentialer här och vad det finns för brister i det här och hur man ska kunna förena det. Sen har vi genomförande skedet och det är viktigt att man tar och ser hur väl uppfyller vi de här delarna. Hur väl kommer vi att klara målen? Om det är något mål i programmet som man har tagit fram som kanske inte alla är överens om. Eller någon har lite bekymmer med att uppfylla. Då måste alla vara överens om att man kan frångå det eller hur man ska jämka det för att klara av det. Så det är väldigt viktigt att vi verkligen följer upp de delarna. Och sen har vi förvaltningsfasen. Det är en fas som egentligen inte har påbörjats riktigt än. Men här följer vi upp 2 år efter. Vad har hänt? Hur blev stadsdelen? Vad hände där? Och om vi nu ser på nästa bild. Så har det då att
som jag sa då, så kan man certifiera. Man har CityLab-guiden och vi har CityLab-certifieringen. Och den är ju till för alla, men det är olika faser. Till exempel kommunerna kanske kommer väldigt tidigt in i översiktsplaneringen. Och den fasen, de kan även vara med i nästa fas tillsammans med fastighetsbolag eller fastighetsutvecklare. Det kan vara en enskild byggaktör eller tillsammans då så bildar man ett konsortium för att man är involverad i det här. Och det är också det här att någon part behöver vara drivande och det kan ju vara en, men samtidigt så kan det vara många som driver det tillsammans. Sen är konsulter och arkitekter, vi är ju stöd till stadsutvecklingsprojekten för att vi ska verkligen kunna komma framåt här. Louise? Nu har min bild stannat. Nu vet jag inte om alla är med eller om det har blivit... Vi hör dig, Matilda. Ja, jag väntar på... Men Louise har hänt något tekniskt i alla fall, verkar det som. Men om vi tittar här på CityLab-certifiering, just det här med de här olika skedena, så är det ju just det att man kan certifiera hållbarhetsprogrammet för CityLab och sen kan vi certifiera handlingsplanen också för ett stadsutvecklingsprojekt. Och sen har vi då att vi kan även certifiera ett delprojekt och sen då hela certifieringen för en stadsdel. Det går ju bra. Ja, just det. Så ska vi se, Louise. Tack, Matilda. Jag har problem där. Ja. Vill du komplettera något, Louise, eller tycker du Matilda sa allt du hade velat säga? Om jag hade hört vad Matilda sa så hade jag tyckt att hon sa allt. Ja, du får berätta varför vi ska certifiera med CityLab, varför det är ett bra system. Varför då CityLab? Som vi har pratat lite om tidigare så är CityLab en kvalitetssäkring. Det är många frågor, det är komplext att utveckla en stadsdel som är hållbar. Det finns många synergier och målkonflikter som man behöver ta hänsyn till och som oftast otroligtvis inte är lättlösta och det kommer kräva samarbete. I och med att man använder ett system som då redan har stötts och blötts och det har utvecklats nu under 10 år och det är tusentals personer som har tänkt till och liksom varit med i processen att forma det här systemet så har man en stabilare grund att stå på än om man skulle försöka göra det allting som man gör med sig själv. En stor utmaning i sådana här projekt är också att liksom få med sig alla aktörer, att alla är överens som Matilda pratade lite om tidigare och att liksom få allting att flyta på lite smidigt. Den här både manualen och guiden har stort fokus på just processstyrning, att det finns en liten plan för hur det här ska, hur man ska kunna gå tillväga och vilka hinder man kan stöta på och lite tips och tricks hur man ska hantera det. Och det ger också, manualen och guiden kräver att aktörerna också tar ansvar, vilket det tydliggörs, ansvarsfrågan tydliggörs väldigt bra. Och det är också finns också en tydlig koppling mot FNs globala mål som är någonstans det stora och långsiktiga målet är liksom att uppfylla det. Och både guiden och manualen är utvecklade med de som stöttepelare. Vilket gör att använder man och jobbar med CityLab så jobbar man också mot FNs globala mål. Säkerhet. Om vi ser då på vilka andra certifieringar som vi nämnde då så finns även till exempel BREEAM Communities och det är då ett brittiskt system. Det kom till ungefär 2012 och det baseras på brittisk lagstiftning, standard och riktlinjer. Den finns alltså inte svenskanpassad ännu. Och vi har faktiskt 2 områden i Sverige som är certifierade enligt BREEAM Communities och det är Masthusen och Karlastaden. Och om man tittar på hur BREEAM Communities är uppbyggd så känner ni nog igen er då just för CityLab till exempel att vi har 3 olika faser här. Vi har utveckling av området, det är alltså vår översiktsplanering kan man säga. Vi har layouten och sen har vi detaljerna som vi tittar på för stadsdelen. Och manualen är uppbyggd i olika områden. Kategorier och då har vi delaktighet, social, ekonomisk välbefinnande, resurser, energi, markanvändning och transport och resande.
Och som ni ser här så är faktiskt socialt och ekonomiskt välbefinnande en ganska stor del i det. Man gör ju analyser för hur det ser ut i området just idag och man tittar även utanför. Vad kan omgivningen bidra också? Att det inte är bara just den nya stadsdelen utan man ser på helheten där. Även resurser och energi, man har strategier för vatten, man har strategier för energianvändningen. Man tittar även på till exempel markanvändningen sen, då när man tittar på ekologin där, vi tittar på invasiva arter, vad finns det för någonting, vad finns det för förutsättningar idag, vad kan vi bidra med för förutsättningar och vad finns det i angränsningen. Precis samma sätt så tittar man även på transport och förflyttningar, vad har vi idag, vad kan vi förbättra, vad har vi i anslutning till det. Och sen är det ju det här med delaktighet är också viktigt att vi har dialoger på olika sätt med de som bor i anslutning till. Och sen om man har möjlighet även med de som kommer att komma, bo och jobba inom området sen. Om vi sen tittar på nästa system då som är LEED. LEED har ju funnits. Det man kan tänka sig med stadsdelscertifiering och speciellt det är allihopa faktiskt, så är det som så att du behöver ju, du certifierar ju inte byggnaderna och du behöver inte certifiera just det systemet som det är anslutning till, utan du kan med fördel använda ett annat system. Alltså till exempel om du har BREEAM så skulle du kunna certifiera byggnaderna i miljöbyggnad och så att de inte kopplar till att det måste just vara de systemen. Du har visserligen fördelar. LEED Neighborhood Development utmynnar sig då ifrån LEED certifiering för byggnader. Och precis som BREEAM så har amerikanerna, precis som engelsmännen, sagt att det är de amerikanska riktlinjerna och lagarna som vi ska ha. Och det är det som vi ska titta på. Även här så är det tre stycken områden som man har kopplat till, som man har tre kategorier. Smart plats och koppling, kvartersstruktur, design och grön infrastruktur och byggnader. Och man tänker på att man har sju stycken mål. Att vända bidrag till globala klimatförändringar. Att förbättra människors hälsa och välbefinnande. Och skydda och förbättra, återställa tjänster och en grönare ekonomi och så. Så att det här är någonting. I Sverige finns det inga LEED Neighborhood Development-projekt vad vi har sett hittills. Sen har vi ett system till och det är WELL. Och WELL har ju kommit de senaste åren. Och själva WELL-systemet är ju ett certifieringssystem för där människans hälsa är i fokus. Eller människan är i fokus. Så man kopplar till hälsoforskningen och bebyggd miljö. Och det kan man ju certifiera sin egna byggnad till. Men så finns det då något som de har tittat nu på som är Community Standards. Och det är ett pilotprojekt. Med andra ord så är det fortfarande under utveckling, men man kan certifiera. WELL utmynnar sig till viss del från LEED, så jag brukar säga att det är en kusin till LEED. Också baserat på amerikansk lagstiftning, men här har WELL kommit lite längre med att man försöker koppla det till våra krav, även europeiska krav och riktlinjer. Och här är det som så att här tittar man på de här kategorierna som ni ser, de här nio stycken. De är de som man har i vanlig WELL, men man har anpassat till exempel luft, det man ser på det här med luftförorening och minskat trafikföroreningar. Hur kan vi få det till att bli bättre? Vatten, har vi bra dryckskvalitet? Vad har vi för företagskultur inom området? Vad finns det? Ljus är då om man har till exempel belysningsnivåer på vägar och gångvägar så att det ska vara säkert. Man tittar på det och även om det finns ljusföroreningar. Så att här har vi också kommit ett steg till. Och det här är ju lite roligt att det kommer mer när man tittar mer på människan i fokus än de andra systemen kanske. Om man nu ska jämföra, om vi ser, jämföra de olika systemen så ser ni att i mångt och mycket så innehåller de ungefär samma. Alltså att man tänker på det här med god hälsa och välbefinnande. Det säger egentligen allihopa på något sätt. Det är ju den. Vi tittar på ett helt område. Ser hur vi kan utveckla det. Vi har dialoger med de som är involverade både i området och utanför. Vi behöver se de här aspekterna. Hur de är kopplade på varandra. Eller kopplade till varandra.
Så att det finns väldigt många likheter mellan systemen. Tack Louise och Matilda för en liten inblick i hållbarhetscertifiering av stadsdelar. Då vill jag lämna över till Jakob som ska berätta om hur man kan arbeta med energilösningar för hållbara stadsdelar. Så kör igång Jakob. Kör vi. Tack för det. Nu har vi fått höra mycket om olika certifieringssystem för stadsdelar. Och det finns ju för- och nackdelar med olika som passar mer eller mindre bra. Men oavsett vilket system man väljer att certifiera med så behöver ju byggnaden förses med energi. Och då gäller det att bygga upp ett energisystem. Bygga upp en infrastruktur i stadsdelen som är hållbar. Och sen på hållbarhet och ekonomi. Det kan väl också gälla befintliga områden, inte bara nya områden, tänker jag. Absolut. Mm. Vi jobbar med såna här frågor i många pågående projekt. Vi är på mer eller mindre med i de flesta stora stadsdelsprojekt som pågår i Göteborg och Stockholm och andra storstadsområden i Sverige just nu. Är ett exempel på några de stora pågående projekten i Göteborg, Stockholm. Summerar man ytan på det här så blir det många miljoner kvadratmeter. Det är jättekul att vara en del av detta. Och valet av energisystem är ju ofta val som man behöver ta i tidiga skeden. Och det kommer ju påverka stadsdelens klimatavtryck och driftskostnad under hela energisystemets livstid. Vilket är en lång tid framåt. Ja, kommer prata ganska övergripande om detta när vi kommer mer prata om vad det är som påverkar de olika systemvalen. Inte så mycket vilka systemalternativ som finns. Och är man inte, skulle man vara intresserad av det så skriv det i chatten så kanske vi kan ha ett webbinarium om det specifikt. Ja, längre fram. Ja, det är klart. Men de valen man gör ska ju helst vara hållbara över tid med avseende på ekologi och ekonomi. Och om det är rörsystem man bygger upp så kommer de att hålla i minst 50 år. Och det är inte så lätt att säga vad som gäller om 30-40 år. Vad är det för typ av verksamhet idag och i framtiden? Hur kommer det förändras? Och vilken energi och effekt behöver de verksamheterna? Hur ser energimixen ut för olika energibärare i framtiden? Och vilken miljöpåverkan kommer den att ge? Vilken ny teknik kommer att komma för energilagring och vad kostar energi och effekt i framtiden? Och hur ska fastigheterna ägas i framtiden och vem kommer att ansvara för eventuella gemensamma energisystem i området? Och det är mer som påverkar. Man kan titta på vilken överskottsvärme som finns i området. Och det är då beroende av vilken typ av verksamhet som är i området. Ofta i tidiga skeden så vet man inte ens vilken verksamhet som kommer vara när stadsdelen är färdigbyggd. Och det är ännu svårare att säga vad det kommer vara för verksamheter om 10, 20, 30, 40 år. Så det gäller att bygga upp flexibilitet i systemen som klarar av de här förändringarna. Man bör i tidigt skede titta på vilken möjlighet som till energilagring som finns. Det är inte alltid rätt att bygga upp system för energilagring, men man bör utreda förutsättningarna för det och i alla fall möjligheten att komplettera med det i framtiden. Framtida ägande. Vem ansvarar då för gemensamma energilösningar? Vilka externa energisystem kan staden erbjuda? Finns fjärrvärme framme? Finns fjärrkyla? Hur påverkas fastighetsvärdet av olika alternativ? Det är ju trots allt så att de flesta som byggs av en vinstdrivande organisation. Fastighetsvärdet har väldigt stor betydelse. Sen har vi lagkrav i Sverige, där BVR styr energikraven. Och hur påverkar BVR-kraven och olika certifieringssystem? Investering och driftskostnad såklart. Investeringen kommer ju dag ett. Sen olika energisystem har olika reinvesteringsbehov. Och ger en ganska stor skillnad i driftskostnaden beroende på vad man väljer för typ av system och energibärare. Om man har mycket pengar nu eller om man har mer pengar längre fram. Ja. Hur man tänker. Ja. Och är det jag själv som kommer äga byggnaderna längre fram eller så bygger jag den idag och säljer den. Billigt som möjligt. Ja. Ja. Krav på driftsäkerhet.
Också en viktig fråga. Mm. Även driftorganisation. Och omvänt då så är det ju mycket som påverkas av systemvalet. Investeringen såklart. Driftskostnaden under hela livstiden. Miljöpåverkan. Och driftsäkerheten som vi sa. Vi kommer att ha en förändring i verksamhet och det kommer behöva byggas om. Och då ska helst energisystemen vara flexibla för att kunna anpassas. Förtätning känns ju ganska aktuellt. Ja. Och förtätning innebär ett ökat effektbehov. Absolut. Troligtvis. Ja. Fastighetsvärdet återigen. Det beror på vilken fastighetsägare och vilken verksamhet man har. Så har ju fastighetsvärdet större eller mindre betydelse. Men det är ofta en viktig faktor. Vill man kunna sälja av delar av fastigheterna? Måste man ha satt upp spelreglerna för det innan. Så om någon bryter sig loss från systemet, vad händer då? Mm. Vad ska man välja då? Ja, det är väldigt mycket som påverkar. Och det är många osäkerhetsfaktorer framåt. Så det är svårt att ta beslut. Men ta hjälp av en oberoende konsult. Om oberoende menar vi någon som inte lever på att sälja enskild teknik eller leverans av energi. Mm. Och hur lyckas man då? Ja, man kan börja med att lyfta blicken utanför sin egen byggnad och prata med grannarna. Se hur de tänker, vad de har för typ av verksamhet och vilket energibehov de har, vilken energiprofil de har över året. Gör klart vem som ska äga och ansvara för en gemensamhetsanläggning. Gör klart vad som gäller om någon byggnad i området byter ägare. Och ta gärna hjälp av en fastighetsjurist för att slippa framtida onödiga konflikter. Ja. Försök få en bra dialog med lokala energibolag. För bästa lösningen kräver ofta samarbete med dessa. Och det finns jättemånga bra exempel med jättefina samarbeten. Det fungerar. Där alla gynnas av det. Ja. Och bygg systemet så att det går att nyttja olika energibärare och möjlighet att komplettera med ny teknik i framtiden. Det vill säga bygg flexibla system och börja i tid. Om det är något ord som jag brukar vilja trycka på i de här diskussionerna så är det flexibilitet. För vi vet, det är så mycket som vi inte vet om framtiden. Ta hjälp av en oberoende konsult att stödja dig i de här frågorna. Och se kanske på andra goda exempel hur andra har lyckats på ett bra sätt. Ja. Det är ett bra tips också. Inspireras. Precis. Men. Jakob, då är det dags för Jenny som ska berätta om hur man kan arbeta med miljö- och riskhantering för hållbara stadsdelar. Är du med, Maria. Jenny? Ja, jag är med. Tack Maria. Då är det så för att få en effektiv riskhantering som leder till en hållbar stadsutveckling måste man arbeta med riskhantering i ett tidigt skede och är en förutsättning för att få en hållbar stad. Det kan byta lite slide. Samma som för energisystem då? Det gäller bara det är lite samma som energisystem, ja. Ja, du kan klicka här. Det finns olika lagar också som stödjer varför vi behöver ha en bra riskhantering i just byggprojekt. Det är ju plan- och bygglagen som vi har pratat om tidigare. Miljöbalken. Det är lagen om skydd mot olyckor. Och plan- och bygglagen säkerställer att markanvändning blir lämplig med hänsyn till hälsa och säkerhet. Risken för olyckor, översvämningar och erosion. Så den tittar mycket på mark och byggnaden. Miljöbalken ska skydda också människors hälsa och miljö. Från olägenheter när vi bygger och använder mark. Och lagen om skydd mot olyckor också. Människors liv och hälsa, egendom och miljö så att vi har ett skydd mot olyckor. Och detta gör vi med hjälp av riskanalyser. Du kan byta. Och vad driver då också utöver de här lagarna där vi måste göra riskanalyser? Det är att det finns i miljöcertifiering av stadsdelar, byggnader, fastigheter, krav på att vi gör vissa typer av riskanalyser.
Det är också ett sätt att hitta avbrottsfri produktion, leveranssäkerhet. Vi kan göra riskanalyser under hela projektering och byggtiden. Och minimera skadekostnader, saker som kan uppstå både under byggtiden och under driften, som ger mer kostnader i slutändan. Mm? Maria? Ja. Riskanalyser krävs både i fysisk planering, och jag kommer med till det, infrastrukturplanering och tillstånd vid vissa typer av industrier. Egentligen så skulle jag vilja säga alla, i och med att det krävs för både miljöbalken och lagen om skydd om olyckor. Mm. Och som ni kan se här, så i den fysiska planeringsprocessen så tittar man på en mängd olika sektorer. Man tittar på lokaltrafik, miljö, kris, som vi inte har gått in så mycket på här än, dricksvattenförsörjning. Och det här, när vi planerar en stadsdel, måste vi titta på och analysera hur är det nu och hur kommer det bli i framtiden. Och vad är det för förändringar som vi ser? Vad är riskerna med att vi bygger här? Hur ska vi bygga? Och vad kan påverka oss i framtiden? Mm. Det som man tittar på mycket är ju klimatförändringar. Och vi har sett flertal fall med översvämningar runt om i landet. Malmö, Stockholm, Göteborg, stora storstadsregioner. Men även områden mitt i landet där vi behöver se över hur vi bygger, när vi bygger och hur det kan bli i framtiden. Det som man gör, det är att man gör en riskanalys på till exempel skyfall, översvämningsrisk. Och det här är liksom grundstommen för att få en hållbar stadsdel. För har vi översvämning, då är ju inte stadsdelen hållbar längre. Mm. Och det vi gör, det är att vi beräknar till exempel skyfallsutredningar, översvämningsskydd, och se hur, var vi säkrast kan bygga och var riskerna finns och vad kan vi göra åt riskerna. Och hur ska vi bygga så att vi klarar en eventuell översvämning. Mm. Förtätning är också en risk som vi har när vi förtätar staden. Att bygga så till exempel kollektivtrafik, att kollektivtrafiken klarar förtätningen, så vi inte råkar ut för de olyckor som vi har sett i Stockholm och Göteborg, så att det blir säkert för människan att bo där. Mm. Det är också någonting som har kommit upp under senare år, och det är hotbild. Terror. Det som vi såg i den fruktansvärda händelsen på Drottninggatan i Stockholm. Också någonting som man behöver ha i åtanke och kanske då göra en riskprofil om, när vi tittar på det stora hela i den stora hållbara stadsdelen. Är det inte säkert, så är det inte hållbart. Mm. I framtiden så vill jag poängtera att man ska ha risker i åtanke så man inte får konsekvenser. Det är därför man gör riskanalyser. För att vi ska förutse de eventuella risker som kan hända i framtiden. Och hitta ett bra sätt att väga risker mot varandra för att eliminera och reducera risker. Det finns många risker som går ihop, liksom, de krockar med varandra. Det kan vara förtätning och översvämningsrisk till exempel. Hur ska vi möta de här riskerna? Hur ska vi integrera de här riskerna med varandra? Och ha en struktur för att inte tappa bort riskerna genom hela processen. Så det här behövs tänkas på ett tidigt skede. Så vi vet vad eventuella risker som finns i det här området. Och hur vi ska göra för att eliminera eller reducera de här riskerna och sen integrera dem i själva processen. Mm. Stort tack, Jenny.
Då är det dags att lämna tillbaka till Matilda och Louise som ska berätta hur man arbetar med förvaltning av hållbara stadsdelar. Ska vi se om Matilda är med oss? Ja. Ja, om man ser på förvaltningsperspektivet och CityLab så finns det 15 indikatorer som man tittar på, varav 3 är mer platsspecifika. Och för att kunna certifiera det här, den här uppföljningsdelen, om man säger som faktiskt förvaltningsperspektivet och förvaltningsskedet är, det är ju att man ska klara de 15 kraven eller 15 områdena. Men om man klarar minst 10 utav dem så blir man redovisad, man blir inte certifierad men man blir redovisad, och i de här 15 så tittar man på trygghet, tillhet i grannskap, platser och service. Man tittar alltså hur blev området, och det sker ungefär 2 år efter att starten av stadsdelen. Men det som vi behöver tänka på här i den är att vi har ju olika delar. Alla är inte mätbara. Om man ser de delarna som är mätbara är till exempel ljudmiljö, vi har luftkvalitet, vi har inomhusmiljön och de här är mer mätbara. Medan de andra delarna är inte mätbara på det viset, utan det är mer att man följer upp med enkäter och dialoger på det viset. Och om vi tittar på vad det finns för utmaningar, vad det finns liksom, om man tittar på BREEAM och LEED och även WELL, så finns det faktiskt inget idag något uppföljningskrav i förvaltningsskedet. Man har inte den. Man certifierar sitt område, that's it. Och utmaningen är det just, vem är ansvarig för uppföljningen? Vem är det alltså, om vi har ett konsortium till exempel som är inom ett område, vem är det där som tar på sig ledarhatten och följer upp de här? Så att det finns utvecklingspotentialer. Om man tittar till exempel på Hammarby Sjöstad, där är det ju inte certifierat, men det var ju väldigt i framkant. Vi hade väldigt tydlig hållbarhetstänk, vi har ju miljötänk och allting med. Men där var kommunen rätt nöjda med att ja, men vi har fått igenom det här, vi har klarat ett bra område. Och då hade vi H20 som ville driva förvaltningsfasen, men man fick inte gehör. Liksom, Hammarby Sjöstad har ju ändå satt Sverige på kartan, men tyvärr inte följts upp. Så det är väldigt viktigt att se hur vi kan följa upp. För vi saknar bryggan mellan genomförandeskedet och förvaltningen. Toppen, Matilda. Då är det dags för Linda att berätta hur man arbetar med optimering i tidiga skeden för hållbara stadsdelar. Tack så mycket. Ja, jag kan berätta och börja med att berätta att jag arbetar som innovationsledare på Bengt Dahlgren i Göteborg. Och mer specifikt så tittar jag på hur vi i tidiga skeden då kan hjälpa till med att digitalisera tjänster för att bidra till ännu större värde för våra kunder. Nu ser det ut som att texten inte syns i sliden. Den kommer här. Ja, du kan klicka fram den, tänker jag. Bra. Nej, men så vi upplever då en ökad efterfrågan på att höja kvaliteten i vår byggda miljö genom att ta rätt beslut i rätt skede. Och framförallt i tidiga skeden av processen. Så det vi ser ett ökat behov av är att man kan utvärdera alternativa designer och iterera fram en bra lösning. Det gäller både för liksom separata byggnader men också för stadsdelar. Liksom. Om vi ska lösa hållbara stadsdelar så kan digitala verktyg vara ett bra verktyg som hjälper oss framåt. Mm. Så det jag lägger väldigt mycket av min tid på, det är innovationsprojektet BIDOT. Och det står för Building Early Stage Design Optimization Tool. Och beskriver kanske lite vad tanken med det är. Och jag kommer visa en förhandsvisning av en icke färdig lösning, men ni kommer få en liten teaser helt enkelt, så håll ut. Mm. Men tanken med BIDOT är att det ska vara användarvänligt, att använda som beslutsstöd i tidiga skeden. Man ska kunna göra snabba analyser och stötta då en iterativ beslutsprocess. Mm. Och för vår del så brukar vi komma in i ett skede där vi gör analyser och sen levererar en rapport. Och skillnaden med det här som vi gör nu är att det är en lösning i webben som lämpar sig ganska bra för tidiga skeden. Vi upplever en ökad efterfrågan på den här kommunikationen som sker iterativt.
Och då är det här vårt liksom, svar på det. Mm. Så första delmålet med BIDOT, det är att kunna göra en enkel dagsljusanalys. Och vi börjar där egentligen för att det är ganska visuellt att se. Och för att vi har upplevt att många av våra kontakter efterfrågar den typen av analyser. Förtätning och så. Precis. Så det är allt mer viktigt för vår hälsa. Men ambitionen är också då, som ni ser på den här orangea pilen, att lägga till fler analyser. Där har vi redan en backend i att räkna på energi. Yes. Så där finns det också flera saker som man kan koppla till de här certifieringarna. Men också klimatberäkningar, vilket vi upplever en allt mer ökad efterfrågan på. Ja, så vi kan byta till nästa slide. Så här ser det gränssnittet ut och vi kommer lansera det här i slutet av Q3. Och jag tänkte om vi kan... Med ett webbinarium, eller hur? Ja, så håll utkik om ni är nyfikna på att veta mer. Ja. Om vi klickar upp den här demoen. Nu kommer vi till en annan. Nu kommer vi till Menti. Ska vi vara här? Ska vi. Perfekt, men jag tror inte det syns på våran skärm. Nej. Kan vi flytta den till den andra? Jag tror man kanske måste vara här och trycka escape först kanske. Nej. Intressant hur många presentationer vi verkar ha igång. Nu då? Ja, och så går vi in där på webben. Nu ser ni då. Perfekt. Perfekt. Så nu ser ni den här sidan som jag hade en screenshot på helt enkelt. Det är alltså ett interaktivt kartverktyg. Som du kan alltså, rita upp din byggnad i enkla byggnadsblock. Du kan rita upp grannbyggnader också. Så om vi går in här på min lilla byggnad 2 här så kan vi dels ge den ett namn och ändra lite i till exempel. Vi vill bygga en dubbelt så hög liksom. Ja. 102 meter högt till exempel. Ja, det är liksom, vi bygger ett torn här på Gustav Adolfs torg. Det är liksom vår demo. Sen så det som vi jobbar med just nu är att implementera beräkningen. Så ni får använda er fantasi här helt enkelt med hur ett dagsljus skulle kunna visualiseras med en färgglad gradient på, i det här gränssnittet. Och sen då kan du göra olika varianter av din stadsdel eller din byggnad och jämföra dem helt enkelt. Då skulle man bläddra här. Så det är egentligen det jag ville visa med det här. Inte klart än, men det är jättekul att få liksom visa det för folk. För att när man jobbar med innovation så vill man också veta vad andra tycker. Och därför ska man nog inte vara rädd för att liksom höra både bra och eller så här, konstruktiv feedback vill jag ha. Så är det någon som har ett intresse av det här eller har någon åsikt så vill jag jättegärna. Skriv det i chatten. Precis, skriv det i chatten. Vi har också våra mejl och sånt så ni kan komma i kontakt med oss. Och det var det jag ville visa där. Men jag har också några frågor kopplat till er på Menti. Så då får ni gå in på menti.com igen. Slå in den här koden. Och svara på i vilken utsträckning använder du digitala verktyg och data då idag. För att fatta beslut i tidiga skeden. Och sen kommer då en följdfråga på det. I vilken utsträckning skulle du vilja? Så den funkar bara. Skriva på nästa fråga. Ja, precis. Den är closed. Det är därför det inte funkar. Nu ja, är den nu får open. Rösta. Så nu ska det funka. Får vi se om någon lyssnar på oss. Om det, ja, exakt. Om det blir mer spännande. Mm. Så här uppe ser ni Menti-koden 6967044. Och där ser vi att det är många som använder, eller en person som använder mycket. Vi har ett svar som använder det i hög utsträckning. Är det du, Jakob? Nej. Nej. Vi ger en liten stund till. Ja, det tycker jag. Det har vi ju tid med. Gott och väl. Ja, men jag tycker det är spännande att se. Jag kommer att använda den här datan för att jämföra med andra tillfällen när jag pratar om det här och också få en bild av vilka ni är som målgrupp och hur liksom, digitaliserade ni är i era arbetssätt. Ja, jag har några svar.
kan vänta en liten stund till, se om det är någon fler som kommer in. Det gör vi. Vi avvaktar. Funkar inte för att ni skriver i chatten. Då får Stina försöka hjälpa er. Ja. Så blir ju... Eller kan ni skriva ett värde i chatten också om ni inte lyckas med Menti. Vi kommer läsa chatten väldigt noga sen. Det blir kul. Exakt. Det kommer vi. Ja, men det ser ut som att det liksom stannar lite där på 9. Vi kanske ska ta nästa fråga. Ja, ska vi köra vidare till nästa fråga? Den är öppen också. Så den här frågan är då, till skillnad från förra, så är den här, i vilken utsträckning skulle du vilja använda digitala verktyg för att fatta beslut i tidiga skeden? Så det här är en fråga som jag ställer för att veta om det finns ett intresse. Och hur det ser ut i den här gruppen av deltagare. Det verkar finnas ett väldigt stort intresse. Ja, så länge. Det är roligt. Det verkar inte som om någon har fått i 0 eller 1. Ja. Vi har, man kan inte välja 0, så det är men 1 kan man välja. Det kanske inte är här i och för sig om man är helt ointresserad av tidiga skeden. Ja, nej men precis. Ja. Det var 9 personer innan, så det borde kanske bli 9 personer nu. Ja, vi hoppas på det. Minst. Ja. Det kan ju vara att man behöver överlägga och fundera också. Ja, men vi kan ju se här en trend i alla fall. Ja, vi har ett intresse för att använda digitala verktyg för tidiga skeden. Men man är också i ganska hög grad liksom digitaliserad, upplever man sig. Så det är roligt att se. Absolut. Så det vore kul om vi får något liksom inspel på det i frågorna eller diskussionen efteråt. Om det är någon som vill dela med sig av bra metodiker eller verktyg. Bra tips till varandra. Tack så mycket, Linda. Nu är det dags att dra lite slutsatser och sammanfatta vad vi har pratat om idag. Matilda och Louise, de har ju pratat om olika system för certifiering och hur bra det är att kunna ställa krav i ett större perspektiv än bara en byggnad. Och en stadsdelscertifiering i och med det blir en av nycklarna för hållbar stadsdelsutveckling. Och att man har en gemensam metod gör ju att det blir en kvalitetssäkring, att inte alla projekt hittar på en egen som man är mer eller mindre överens om, utan att det är en tredjepartsgranskning och kvalitetssäkring. Och att det också är ett bra hjälpmedel för att arbeta mot samma mål, så att alla i projektet, alla aktörerna är medvetna om målen och arbetar för att nå dem. Sen hade vi Jakob som ju pratade om hur viktigt det är med flexibla framtida energisystem och att vi bygger system som ska hålla i minst 50 år och vi vet inte vilka hyresgäster vi har eller vilken verksamhet de har om 50 år och vi vet inte heller hur energimixen ser ut. Så det är svårt att veta vad som är bäst klimatmässigt och ekonomiskt. Och sen hade vi Jenny som pratade om att olika typer av risker behöver samordnas och också lyftas tidigt. Och att vi behöver se helheten. Och sen visade Linda vårt arbete med utveckling av digitala verktyg. Vi hoppas att de kan underlätta för framtidens hållbara städer. Och hör gärna av er om ni har synpunkter på dem. Så stort tack till alla talarna och tack för att ni lyssnade. Och ifall ni vill komma i kontakt med oss så hittar ni våra mejladresser här. Innan vi kikar i chatten så har jag lite funderingar. Jag funderar här till Louise och Matilda vad som är den största fördelen med stadsdelscertifiering. Det är ju det att man sätter mål och man har en plan för hur området ska utformas och få den här integrationen mellan olika delar och få liv i ett område. Det tycker jag, Louise. Ja, nej, men jag håller med dig, Matilda. Och sen så tycker jag också att certifieringen kan hjälpa till att liksom konkretisera det ganska luddiga hållbarhetsbegreppet. Det blir liksom ett praktiskt verktyg och handskas med på ett bra sätt. Så att det blir praktik av visionen. Toppen. Vad är den största svårigheten då med stadsdelscertifiering? Man måste börja i tid. Det är en litet genomgående, några nyckelord för dagens presentation reflekterade lite över här när vi har hört alla andra också. Att det är börja i tid och flexibilitet. Och det är ganska lätt att säga, men det kan vara svårt att få till i verkligheten. Och
att processerna, byggprocessen, planeringsprocessen och samarbetet mellan aktörer, det kan ta lite tid att få till, men hållbarhetsarbetet måste in i extremt tidiga skeden. Och då kanske GitLab eller andra certifieringssystem hjälpa till och liksom konkretisera det. Och sen också det här med förvaltnings, alltså uppföljningen. Vem som äger den delen, vem tar på sig hatten att driva det arbetet framåt, att följa upp. Det kan ju vara svårt om vi har flera stycken, till exempel ett konsortium eller så, att det är någon som driver det och verkligen se till att det följs upp. Mm. Vilket av certifieringssystemen tror ni blir det stora i Sverige framöver? Kommer det liksom bli alla fyra eller tror ni något kommer att som tar över? Jag tror att CityLab, just att är utvecklat för svenska förhållanden, kommer ta större andel av projektet. Det blir lättare att jobba efter svenska regelverket, om man ska säga. Men det tror jag. Ja. Låter rimligt tycker jag. Ja. Jag håller med. Då funderar jag här till Jenny. Vad är den stora utmaningen med att integrera riskhantering i stadsutveckling och hur fungerar det? Sätt på mikrofonen, Jenny. Tack så mycket. Jag har skällande hundar här också. Vi får se hur det går. Utmaningen är, ja, men precis som både Louise och Matilda har sagt, att det är att börja tidigt skede och att vi ser riskerna ur ett helhetsperspektiv. Att vi inte bara tittar kanske på de som vi måste göra enligt lag, utan vi tittar också, vad är det för risker som gör att det inte blir hållbart? Vad har vi för risker i området? Och kunna integrera dem med varandra och kunna bedöma dem tillsammans. Där tror jag är stora utmaningen, för oftast tittar man gör en riskanalys och så försöker man eliminera de riskerna. Så gör man en annan riskanalys och så försöker man eliminera dem. Men många gånger så går de ihop. Och det är där. Risker på en gång då, ja. Ja, eller att man har det här helhetsperspektivet under planeringstiden, som man ser vad riskerna är i framtiden. Vad är det som kan påverka detta i framtiden? Och där tror jag är den stora utmaningen, att vi har inte alltid kanske lyft blicken och tittat på det i ett helhetsperspektiv eller riktigt i framtiden. Jakob då? Vad betyder flexibilitet i praktiken egentligen? Du kan väl du med en bild. Ja, det är ju att kunna anpassa systemen för framtida teknikutveckling och framtida förändringar i verksamheten. Och tittar ju på hur teknikutvecklingen har varit de senaste 10 åren. Ungefär så länge som du och jag har jobbat ihop i sådana här projekt. Ja. Det har hänt hur mycket som helst. Så när vi började så solfångare eller solceller. Det var ju kunde man sätta in när man... vatten. Ja. Det var ju pansinglösa som heter det för 10 år sedan. Idag har väl prisbilden gått ner till kanske en tredjedel. Effektiviteten har ökat ungefär gånger 3. Så idag går det att installera det med lönsamhet. Och energilagring el har vi ju sett de senaste åren en fantastisk utveckling. Både med batteriteknik och vätgaslagring upp med bränsleceller. Vi bara sett början. Så tänk vad det kommer komma under de kommande 10 åren. Sen tittar vi 20-30 år framåt. Det har hänt massor. Även värme, biotermi kanske är en del av våra fjärrvärmenät. Det öppnar upp helt nya möjligheter. Det blir fantastiskt kul att fortsätta jobba med det här. Inte länge till. Härligt. Och Linda då? Hur kan man utveckla BIDAS för att anknyta mer till hållbarhetscertifiering och hur känns det med nästa steg och sådär? Vi tar ju våra beslut mycket baserat på vad vi får för input från våra kunder eller potentiella kunder. Och där... I de samtal vi har haft hittills så har klimatberäkningar i tidigare skeden varit stort efterfrågat. Så det skulle jag säga är en
liksom starkt tips för nästa steg till oss. Men det jag ser som en fördel med Bidot är att man skulle kunna kombinera flera analyser. Så man tänker liksom att certifiera en stadsdel, då behöver vi titta på vilka saker har vi möjlighet att analysera. Och det är egentligen ganska många saker. Det finns en otrolig flexibilitet. Så det handlar helt enkelt om vad vi börjar med och vad som vi förstår att det finns störst behov av att få stöd i på ett sånt här sätt, helt enkelt. Men klimaträkningar tror jag. Mm-hmm. Och energi först då? Ja, energi är vi ganska nära också. Mm-hmm. Det har vi redan. Spännande. Det kommer också hända. Ja. Men gärna fler synpunkter i chatten såklart. Kan vi kika i chatten när vi fått en fråga? Vi har fått frågan om var Masthusen och Karlastaden ligger. Den har Stina svarat på chatten, men du kan svara ändå, Jakob, om inte alla sett svaret. Ja, Masthusen, då avser vi Masthuggskajen, Matilda. Nej, Masthusen är i Malmö faktiskt. Ja. Ja, då är det kanske Matilda som skulle svara på den. Masthusen ligger nere i Malmö och är ett av de större projekten där. Och sen Karlastaden ligger på Hisingen. Så sätt. Sen är det faktiskt som så att ur CityLab perspektiv så är Masthuggskajen ett projekt som är certifierat också. Mm. Så ligger i Göteborg. Ja, precis. Vid älven fast på Järntorgets sidan. Ja. Mm. Bra. Och Karlastaden är ju den stadsdelen där Karlatornet kommer bli en del. Precis. Mm. Så lite energiutmaningar och lite stadsdelscertifieringsutmaningar där. Ja, sen har vi fått en fråga från Carina Ram. Hur ser man mer här? Den är här om du vill läsa. Ja, just det. Flera konsulter, både arkitekter och planerare, kan använda enkla dagsljusberäkningar i sina program redan i tidiga skeden. Till exempel ArchiCAD och SketchUp och Revit och Rhino. Vilka användare ser du att Bidot riktar sig till? Liksom, vad är nischen för det? Ja, men precis. Och vi har både arkitekter och planerare som målgrupp också. Även om vi vet att man har verktyg att tillgå. Vi använder också Rhino och Grasshopper som analysverktyg till exempel här. Men vi märker att vi kan använda Bidot som en förlängd arm. Bidot blir ett do-it-yourself-verktyg där man kan i ett tidigt skede då göra de här analyserna och kommunicera med fler aktörer i sitt projekt. Så därför kan det vara aktuellt också för arkitekter och planerare, även om man känner till de analysverktygen som du nämner här. Men vi ser också att fastighetsutvecklare, fastighetsägare också kan vara en bra målgrupp för det här. För om vi tar dagshusfrågan till exempel så skulle det kunna vara ett investeringsstöd också. Mm. För om du köper en viss mängd kvadratmeter på din tomt så vill du också kunna göra kanske en analys av dagsljuset för att se att du faktiskt kommer kunna få bygga den här mängden kvadratmeter. Så det är också en målgrupp för kanske oss. Innan man sedan har modellen då. Precis. Mm. Så kan man göra lite enklare bara med lådformen. Och vissa av dem jag pratat med tidigare skeden också har inte haft tillgång till den här typen av verktyg som Revit och Rhino och så. Så ja, det är också för dem som kanske vill ha ett enklare verktyg att jobba med än, och kanske inte har den här CAD-vanan då. Bra fråga. Mm, tack. Någon annan som har några andra funderingar så skriv in dem i chatten, passa på. Sen håller vi också på att planera för webbinarier framöver, så har ni något önskemål om ämne så släng in det också i chatten så kan vi absolut ta med i planeringen. Det är ju roligt att veta vad ni vill veta mer om. Det blir ju mer spännande att prata om det då. Men vi planerar som sagt ett om Bidot och vi planerar också ett om miljöcertifiering av befintliga byggnader. Annars är det någon som behöver avvika som vi tackar er så mycket, men det finns fortfarande vi kvar här en stund till.